Tog ni extra mycket klister? Vad ja. <laughs> gjorde ni? <det> <laughs> hur gjorde ni var ju lite han stod ju bakom skottsäkert glas, och där hade man ju ändå lite puls. Där. Göran Persson var ju oerhört cool, liksom och bara... Vad sa han? han sa ingenting, han bara sa ”Bra, grattis” sa han bara, och så tog han bort handen och gick vidare. Oerhört professionellt faktiskt, men, men någonstans fick han ju ta av det här. Men det är inte jätteofta han har handbollsklister. Nej, det tror jag inte. Jag tror inte det är jätteofta faktiskt, men så att... Ja, det är en bra linje. Ja, han kanske kunde se att det är en annan spärr. <laughs>